hej allihopa! Nu är det jättespännande, för idag, i dagens avsnitt, så ska jag träffa en före detta partiledare. Hon är stark, hon är kvinnlig, hon är en riktig matriark skulle jag säga. Jag är i Skåne, jag är liksom i den östra delen, där bor hon. Man kan säga att hon är ganska glad. När det är stora rubriker i tidningen, då kan man fråga sig ibland. Gud, jag är så nyfiken på dig. Alltså, nu måste jag bara få ställa en fråga. Kom så går vi en liten slag. Det vore trevligt. Men gud, alltså jag måste bara få fråga. Vad är din relation till politiken idag? Politiken är ju väldigt svår i dagens Sverige. Vi har ju väldigt många ismer i Sverige. Vi har ju kapitalismen, nationalismen. Vi har jättemycket som vi behöver ta itu med. Och det är någonting som jag försöker att göra i min roll som politiskt obunden. Eller jag är ju inte politiskt obunden, men jag står ju för feminismen. Och feminismen är ju något väldigt starkt, va? Och det är någonting som vi verkligen skulle kunna göra någonting av i Sverige i en tid som denna. För det är någonting som behövs. Jag kan nästan se mig som en handelsresande feminism. För jag vill gärna propagera. Jag vill gärna få ut det här om feminismen och dess betydelse. Va? För det ser vi över alla andra länder. Va? Att det finns någonting som vi behöver göra. Och nu finns det ju många nationalister även här i Sverige som vill ta bort feminismen och många andra ismer. Och det är någonting som jag tycker är väldigt tragiskt och som man behöver göra någonting åt i dagens Sverige. Hur kommer det bli i Sverige framöver? Att jag hade fått styra Sverige, det hade blivit jättemycket bättre. För då hade vi ju fått någon som kunde dra den feministiska ådran och den feministiska åran i båten Sverige. Va? Och verkligen försöka få en jämställdhet och så mycket mer, Lotta. Du förstår ju precis, alltså det som du till exempel gör på det här Liseberg, va? Så är det ju någonting i den här rörelsen, glädjen med människor, det är jämställdhet i det du gör. Det kanske inte du tänker på, att alltså du gör det, men du gör verkligen det och du får samma människor. Det är precis det jag skulle också vilja göra, så det tycker jag verkligen behövs, för jag skulle vilja se mig som en verkligen en nationens moder i feminismen. Men Gudrun, hur trivs du på Österlen? Ja, jag bor ju numera i Simrishamn och jag är gruppledare i feministinitiativ. Det var den första kommunen i Sverige där vi tog oss in, va, Lotta? Och jag skulle säga att jag trivs ju väldigt bra på Österlen, för det finns en öppenhet. Och det finns en öppenhet i själva naturen och klimatet där. Och det tycker jag är jätteviktigt att få vara med på den resan som Österlen gör att ställa om från ett gammalt jordbrukssamhälle till feministiskt bondsamhälle, det nutida bondsamhället. Och nu ringer det här, nu är det Soraya Post här, jag måste ta det här. Så ja, det är Gudrun. Jättegud Gudrun, ja, att du ville vara med. Ja. Nästa gång så ska jag träffa någon helt annan.